Друзья, jag är på väg och ska träna med min tränare. Första gången på sen i början av december. Hej! Hej! Oh, vi vloggar idag till Riska. God morgon! Det är lugnt. Min passion för boxning är framförallt att när jag utvecklas, när jag presterar. Av mina 6 proffsmatcher så har hälften gått på knockout. Idag är jag världsmästare och jag ska ta fler världsmästartitlar. Boxning för mig är framförallt glädje och utvecklas. Sen är det endorfiner, adrenalin, det är kickar. Hela kroppen är med och jobbar. Min fysik är min styrka. Jag är stark, uthållig, jag slår hårt. Och jag blir en mer och mer teknisk boxare. Mer ska det bli. Vad vi ska göra idag? Här ska jag ligga på rygg. Kom upp, göra sit-ups. Slå i min handske. Du kommer ha handskar på under hela varvet. Okej. Okay. Så slå 10 slag. Vi kommer ha på 30 sekunder ungefär. Okej. Okay. Upp. Fortsätt där. Slå på säck. En intervall.
ungefär 20 sekunder. Här, springa, ja, vi börjar därifrån. Ja. Vi börjar ner från bänken. Dit. Springer fram till konan. Pass lite snabb om fötter. Backa. Springer fram. Backa. Springer fram. Backa. Mm-hmm. Här ner, du har handskarna på dig så du får stå sådär. Armhävningar. Upp och slå. Och så sista sträckan, utfallsning. Okej, okej. Så har vi en hel kropps cirkel här. Yippie! Okej. Okay. Ja. Så på med handskar. Vänta, jag står på. Då kör vi. Bara så här. Slå en fem slag, fem slag, och så ner igen. Här är jag, och så bakåt, runden. Backa, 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 exakt. Tack för idag, Elin. Tack för idag. Tack själv, Therese. Första passet för i år. Nu kompisar, har jag fått komma hem. Jag har fått duscha. Fått vila lite. Och nu blir det tacos. Tacos, tacos. Tacos är en väldigt, väldigt populär fredagsrätt i Sverige. Som vi ofta brukar äta när vi ska ha fredagsmys. Och då brukar det vara tacomys, speciellt när man har barn. När man har barn så äter man väldigt ofta tacos. Men jag får äta tacos en tisdag. Nej, Tindra. Där är min mat. Hon vill ha min mat. Så, bon appetito! Så nu är jag ätit klart och ja, vad ska den här dagen erbjuda? Vad säger du, Tindra? Vad säger du? Vad ska vi göra idag? Nu kommer jag att, som alla andra dagar, ställa mig vid min lilla dator. Här är min lilla arbetsplats. Här får jag stå och jobba hela dagen. Så lite te först och sen jag måste, det är kallt så jag måste få igång vedspisen. Teet är på G. Men jag måste få igång vedspisen. Åh gud, vilket dåligt ljus jag har. Okej, jag måste få igång vedspisen för det är kallt. Lite fred. Oj.
min kopp te. Så nu är det bara ta plats framför datorn, mata vedspisen, ge den lite ved och kärlek och jobba lite. Idag står det på agendan att jag ska, vad ska jag göra? Jag ska redigera en YouTube-video om mig, som ni kommer ha sett redan. Woo! Men det ska jag göra idag. Och sen så ska jag redigera en TikTok-video och lite sådär. Så det ska jag roa mig med idag.